Hörrni, välkommen till en ny jävla vlogg. Jag befinner mig på alltså ett drömmigt jävla ställe. Alltså kolla på det här. Alltså vad är det här för ett slott som vi har använt till? Men alltså titta, här växer det citroner. Alltså, wow. Där kommer en prinsessa ut. Bara en sån sak. Moder Teresa. Här är hon. När man alla har saknat henne. Som vi har saknat oss. Alltså vi har redan spelat in porrfilm. Vi har... Nej, man bara... Gud, varför blir det alltid fel? Varför blir det alltid fel med dig och mig? Så så obehagligt. Vi hade satt på, skulle bara vila inne på rummet. Men såklart vi är så bekväma överallt. Så är jag liksom helt naken. Så när Ines och Josse har liksom dansat nakendansen för mig. Det vi skulle hålla på och spexa lite. Och sen när Ines kommer, då är vi ändå på den här Do Not Disturb. Så när hon öppnar dörren så bara, vad är det som sker här inne? Då står jag liksom helt naken och bara, naken och jag står typ och hejar på. Stor gravid. Och jag hejar på. Exakt. Man bara, vad är det som sker här inne? De backade ut och bara, vi låter er få göra er grej. Jättekul. Men hur som helst, det är mycket trams och frams och vi har så kul. Vi kom fram idag till Portugal och det är verkligen sommarvärme här, vilket är så lyxigt och skönt. Och nu är det snart kväll tänkte jag säga, men klockan är snart 6:30 och vi ska dricka lite pre-drinks och ha en mysig middag, vilket känns otroligt trevligt. Det här är min look för kvällen, en liten skjorta och en kjol och sen somriga smycken. Kan det bli bättre? Nej, jag tror fan inte det. Men nu ska jag visa er. Alltså det här magiska slottet. Alltså vad är det här för slott? Alltså kolla på det här. Det är helt jävla magiskt. Och här är då ett långbord uppdukat. Där har stått liksom snacks. Det har varit liksom chips och guacamole och drinkar för alla förutom för mig och Josse då, som är gravida. Men alltså vad är det här? Tänk att äga ett sånt här jävla hus. Tänk att gifta sig här. Nej, men det är så vackert. Kolla på det här nu. Alltså när jag kom fram hit idag då kände jag verkligen, jag bara, men gud, är jag med i en saga eller vad är det här? Alltså det är så vackert. Alltså det är så vackert. Här håller jag fortfarande på att inte försöka fälla mig själv så jag liksom får hålla upp kjolen här. Nu ska jag visa er. Och kolla, här är liksom en pool med världens utsikt som ni ser. Och här är liksom, det är ett slott. Det är sinnessjukt det här alltså. Sinnessjukt. Men nog om det här vackra slottet. Jag tänkte faktiskt börja med att säga att den här vloggen kommer ni se reklam för Edblad, vilket jag tror att ni blir jätteglada över, för att ni skriver ofta till mig och frågar om en ny kod. Och jag tänkte lägga upp det här samarbetet lite annorlunda den här gången och kommentera gärna om det är så ni gillar att se det eller om ni vill ha det mer som ett avbrott liksom. Men jag tänkte egentligen visa 3 olika looks hur jag väljer att styla dem med Edblad då. Och jag valde den här gången alltså väldigt så här somriga smycken eftersom det nu är sommar runt hörnet. Och jag kan tycka att så här, en sån här look är ju jättefin med liksom såna här somriga fina smycken. Och min kod just nu är Klara20. Den här koden gäller faktiskt bara nu till 31 maj. Så passa på nu om ni är sugna på att liksom köpa någonting. Ni ska ta studenten, det är examen, det är baby showers, det är födelsedagar eller bara att ni vill unna er själva något fint. De har fått in jättemycket fina nyheter. Och som sagt, jag kommer visa upp 2 andra looks i den här vloggen som också är super fina. En väldigt klassisk så här guldig look. Men sen också en som är lite färgglad, som också är lite så här rolig nu till sommaren, om man är utomlands eller bara vill liksom piffa till en look helt enkelt. Då tycker jag att de är jätteroliga. Men det här är nog mina favoriter faktiskt. Men som sagt, är ni sugna på att handla någonting så kommer koden gälla Klara20 till den 31 maj. Och den gäller då på hela sortimentet på hemsidan, men också i deras egna fysiska butiker. Så det är riktigt fett. Nu ska vi se vart Josse tog vägen, för att vi skulle gå och fota en bild nu och sen är det middag som sagt. Väldigt härligt. Men här väntas nu 4 dagar och sen är det dags att åka hem. Men de här 4 dagarna kommer inkludera, vi ska åka båt, vi ska ha en cooking class. Vi ska nog göra väldigt mycket fett och väldigt mycket kul. Och jag tänker att ni kan fänga med lite varje dag. Så det här kommer typ bli en 3-dagars vlogg. Vilket jag tänker är lite kul. Hur det går för oss? Det går inte så bra. Jag står och väntar på Josse här nu. En annan preg lady. Fy fan alltså. Angelica och jag mår skit. Nej, men så jag tänker att ni ska hänga med på allting. Jag tror att det här blir jättefett att kicka igång sin sommar så här. Och det här blir verkligen nu sista resan
generellt, men också verkligen sista tjejresan nu på väldigt, väldigt länge. Så jag njuter och jag vill bara ha kul och känna att fan vad roligt att bara få vara jag några dagar. Hej darling. Hej darling. Have you shown them my earrings? Ja, du har ju också edblad. Jag har också edblad på mig. Du har ju faktiskt de jag alltid har. Ja, det här är ju Klaras... To go. Har du några bra hoops så jag kan få låna? Klart att Klara det är kommer klart in. jag har det. Givetvis, de där har jag på mig varje dag året runt kan jag säga. Men ibland är det lite kul att piffa till det. Men nu ska Josse och jag ta en bild och sen blir det middag. Ingen röst. Jag är hennes tolk. Alltså det här är så... Ny dag. Ny dag, ny stad höll jag på att säga. Vi är i Porto. Jag är sugen på glass. Man ska inte se mig. Det är skitjobbigt i alla fall att Klara inte har någon röst. För att man bara, vad ska jag med henne till när hon inte kan prata? Det har varit så tråkigt och tyst utan henne. Jag har alltså vaknat upp utan röst. Det är helt sjukt. Alltså, du vet, ibland kan man tappa rösten när det är lite grann på morgonen, men det här är liksom på en ny nivå. Och förstår ni, alltså alla är helt så här alla skämtar ju och säger så här, gud vad skönt, vad tyst, vad lugnt och skönt det blev. För att Klara alltid är den som hörs och syns. Men jag tycker det är jättetråkigt och alla höll faktiskt med. Ja, lite skit faktiskt. Nej. Men och de tog med allting. Jo men vet du, vi har minglat så mycket så vi har inte pratat jättemycket. Men vi sa bara att det hade inte varit kul för det hade varit så svårt för dig att inte prata. Man märker ju så fort vi sitter nu och ska prata så sitter du och bara det var Klara, låt det vara bara. Du kan inte prata. Hallå. Okej, men nu ska vi gå och köpa glass. Vi vill ha lite glass. De andra ska gå och sätta sig och ta en drink. Vi vill ha glass. Vet du vad som är roligt? Oj, vilken mörk röst det men då jag trycker här. Verkligen, hej mami. Mom, vet du vad som har varit kul? Du bara översätter fel hela tiden. Ja, jag vet. Du vill suga kuk. Ja, men nu får du sluta tjata om det. Nu räcker det, alla fattar. Herregud, vi ska gå och kolla efter lite glass. Och sen blir det middag. Sen får vi se hur mycket jag vloggar. Ja, du får köra lite som med musik bara. Boarding live från Sara. Klara har alltså shoppat massa. Jätte random beställning höll jag på att säga. Och nu är hon igång igen. Jag känner att det har släppt lös någonting. Den där var ju jättefin. Hon älskar rushingen här. Och så, hon älskar verkligen. Nej, hon kände att det var lite flickigt, eller? Ja, så exakt så. Ser du, jag känner verkligen henne. Men jag tycker det var så cute. Men du är inte lika volangig som jag. Ja, men hon tar den ändå. Ja, alltså this mama. Kanske, jag tror du skulle säga, ska jag ta en till dig också? Jag bara, så trevligt. Jag tyckte det var nice med ett loose. Ja, men ta med den då om du... Ja, hon ska vi fortsätta shoppa här. Jag håller upp, är uppdaterade. Just det. Är de här poppis? Jag ser dem i alla butiker. Vad säger du nu? Jag ser dem i alla butiker. Ja, jag vet. Det där är för trendigt för oss. Nej, det här är liksom Burning Man ringde och ville ha tillbaka sin... Du ser typ ut som en hiphoppare, fast det är liksom fel. I love that, just
problem. Ja, den här var väl lite söt. Big bitches. Och sen undrar jag om den här var fin. Jättesöt, men vad ska man ha den till? Väldigt svårt att hoppa en. Not so much. Alltså jag vill så gärna kunna ha en hatt. Men jag kan inte ha en hatt, Josse. Ja, men jag har ju blivit en crazy hat lady. Jag vill ha massa olika hattar. Har man en hatt? Du är jättegullig, men det är liksom, man lägger på 10 år på åldern. För att man ser liksom ut som en liten... Hur ska man ha den då? Du ser ut som Charlie Chaplin typ. Hallå! Klipp in en bild på honom här. Man bara... Men hur ser jag Men ut? hur ska jag ha den? Nej, ja, det är en bra fråga. Vänta, låt mig få se det här. Låt den snygga sätta på. Jag tror Nej, men alltså det var ju hatten det var fel på. Det var ju inte modellerna, eller? Nej. Absolut inte modell. Nej, men nu känner jag att jag vill gå pizza. Jävlar. Vet du, jag känner typ att så här, det känns som att vi är inne i något konstigt mode nu bara. Jag vet inte varför, liksom, du provar en massa snäckor. Jag tänker typ säga pizza. De här bikini, man bara, jag har 3 barn. Exakt, när ska jag dit? Exakt. Det känns som att vi har lite dåligt självförtroende just nu. Så nu känns det som att vi vill döva liksom vår med att shoppa. För att jag vet inte vad vi, alltså varför du går och plockar grejer som du aldrig kommer på dig. För vi bara såhär, nu måste vi ha någonting här. Nu sätter vi verkligen kris. Nu sätter vi på snäckor, vi sätter på oss en Ibiza-hatt. Jag tror det är krisen. Ja, det är liksom högra och det nya livet. Exakt så. Men vad fan. Alltså snälla, jag bara fortsätter shoppa här. Jag vet, det går ingen, alltså vad händer med oss? Men alltså snälla, nu har jag väl hittat ett par Det är som att vi nya... tänker att det är låtsaspengar bara för att det är euro. Ja. Så de här... So this is a shoe from... Nej men alltså, de var ju så snygga. Ja, Nya samba. bruna detaljer. Bruna och beigea. Skitsnygga. Ja. De blir det. Ett par skor till mig och ett par shorts till John. Alltså god morgon, god morgon, god morgon. Min röst är äntligen tillbaka. Och vi ska nu äta en drömmig frukost. Alltså kolla på den här locationen. Alltså här. Jag har i alla fall hittat min plats där jag vill gifta mig. Och det är fan med här. Jag ser jag vill gifta mig här. Ja, nej det är så jävla... Nej men alltså, snälla vad fint. Innan jag visar er frukost och allting så ska jag sätta på mig nya smycken. Som idag kommer pigga upp vilken dag som helst. Så, det här är alltså min look nummer 2 som jag tycker är så fin. Alltså, färgglad, pärlor. Alltså det här är väl verkligen ett sommarhalsband också, precis som med blommorna. Och tillsammans med det här otroliga armbandet. Alltså, älskar det. Jag har faktiskt ett armband på den andra handen också. Vilket är ett sånt där lite stelare armband. Vilket alltid är jättefint. Alltså det är det jag älskar med blad. Det finns klassiska smycken, det finns trendiga smycken. Men de smyckena jag mest använder är ju de här liksom tidlösa smyckena. Och de här är väl kanske inte så tidlösa. Men de är ju väldigt roliga att ha vid speciella occasions. Nu på sommaren och pigga upp vilken look som helst. Och sen har vi mina då favoritörhängen som jag alltid har på mig nästan. De funkar till allting, brukar ha på mig 2 stycken. Nu körde jag faktiskt bara en för jag kände att jag ville köra lite enklare nu när jag kör ett sånt här lite mer spexat halsband. Men förlåt, men till en sån här liksom klänning eller nattlinne, vad man nu vill kalla det, så är det här jättefint. Och tänk typ till en sån här färgglad bikini. Nej men alltså älskar. Tycker att det här blev så fint. Nu ska vi äta frukost. Hallå, god morgon. God morgon. Hur mår vi? God morgon. Alltså, jag har
äntligen rösten tillbaka. Jag har aldrig mått bättre kan jag säga. Alla bara nej. Ja, exakt. Alltså jag skulle ha vloggat igår också. Det gick ju liksom inte. Josse fick ju liksom översätta hela min vlogg. Så det här känns ju otroligt faktiskt. Nu ska vi äta en liten chia-pudding som ser otrolig ut. Jag brukar faktiskt inte vara ett fan av chia-pudding. Men jag är väldigt taggad. Alla säger att den är väldigt god. Jag tycker typ att... Förlåt, men den här granolan är sjuk. Det är så jäkla god. Jag hade velat ha ett litet mer fylld skål. Vilken vinkel ni vill ha. Det känns som det här är ju liksom mer en liten mumsbit. Men det var gott faktiskt. Du kanske inte vill ha när du tar det. Så nu har vi bytt om och ska snart åka på en cooking class, vilket ska bli så mysigt. Jag känner mig så somrig idag så att jag körde en topp och en liten kjol och sen det här då färgglada halsband till. Och sen min fina väska från Tokyo. Alltså, hur nice? Älskar. Men, hallå, jag måste prata om en annan grej. Och jag känner bara att jag måste höra att andra upplevt samma. För jag känner mig jätteuppgiven av det här. Alltså senaste typ veckan, det här kom från Tokyo. Och säkert också för att min kropp är lite så här överbelastad. Vi har gått mycket. Jag har rest mycket på sistone. Och inte tagit det så lugnt liksom. Och jag tror att det är nu jag får ta skada för det. Jag har börjat få jätteont i min kropp. Och jag förstår att det är så här tajta graviditeter. Jag har inte liksom återhämtat mig mellan mina graviditeter. Men alltså det är en annan nivå. Alltså innan har jag ändå haft en ischiasnerven i ryggen. Den har jag kunnat leva med liksom. För den har kommit och gått typ. Men nu sista 2 veckorna. Alltså jag har sån värk på min vänstra sida. Alltså här typ i ischiasnerven och liksom i ländryggen. Men det värsta av all värk är mina knän. Nej, men det är som att jag har gått i ett par klackar för många dagar och för länge. För att mina knän gör så ont. Alltså det är liksom, jag kan typ inte gå i trappor. För när jag går i trappor, framförallt neråt i trapporna, så gör det så jävla ont. För det blir väl som belastning på knäna. Och det gör fruktansvärt ont. Alltså fruktansvärt ont verkligen. Men sen också om jag går längre sträckor. Alltså nu pratar jag om igår när vi var och shoppade. Och det var liksom, Josse sa bara, nu kan vi gå och köpa glass. Det är 300 meter bort. Och jag bara, vi måste nästan ta en taxi. Jag kan inte gå. Och det handlar inte om att jag är lat. Utan bara så här, det är pain. Varje steg jag tar är pain. Och speciellt så här kullersten eller om det är mycket upp och ner. Och du vet, är det upp är det jobbigt för att man blir andfådd och otränad. Men när det är ner så gör det så ont på mina knän. För belastningen läggs så mycket på knäna. Alltså det är hemskt. Alltså det är verkligen hemskt. Och jag vet inte så här vad jag ska göra. Är det bara något man ska stå ut med? Finns det något jag kan göra? Och jag förstår ju nu att så här, jag borde bara ha liksom tränat liksom, i mellangraviditeten och stärkt upp min kropp. Liksom. Och det är verkligen ett tips till er nu som kanske är mellangraviditet eller ska bli gravida. Alltså fan, träna och stärk upp er i kropp. För att man vill inte ha en svag rygg, svaga armar, en svag bål. Sen tror jag ändå att så här, 3 graviditeter det sliter på kroppen oavsett hur tajt du än kör. Men vi har ju kört väldigt, väldigt tajt och sen 0 uppbyggnad, 0 träning, alltså 0 styrka överhuvudtaget på det. Så jag tror att då blir det säkert ännu värre. Men är det någon som har något tips? Eller för det första, är det någon som känner samma sak? För jag behöver veta att någon kan relatera till de här känslorna. För att jag börjar få panik att så här, hur länge ska jag behöva må så här? Det stressar mig så mycket. Det stressar mig jättemycket. Så jag måste bara veta, är det någon annan som har det här problemet? Är det någon annan som har upplevt det? Är det någon annan som har tips på vad vi kan göra för att inte behöva känna så här? Så jag känner bara att jag börjar få panik över att veta att så här, okej, jag är gravid i typ 10 veckor till. Ska det här bara bli värre och värre nu? För i så fall kommer jag behöva rullstol. Och jag överdriver inte. Jag kommer inte kunna gå. Så det stressar mig som fan. Så det hade varit skönt om någon bara kan säga, vet du vad, jag har samma problem. Eller typ, jag hade det här problemet men det släppte när jag gjorde det här. Eller typ, när ni har fött barn, om ni hade det här problemet, när ni väl har fött. Alltså snälla säg till mig att det släpper då. För jag orkar inte med att jag ska behöva må så här resten av mitt liv. Alltså det går inte. Okej, folk är faktiskt inte klara än. Så jag tänkte att vi ska... Tjena! Nu tänkte svara på lite frågor. Q&A med Josse och Klara. Let's go! Yeah. Och att gud vad jag är dålig. Jag tittar ju verkligen bara på mig själv. Det här var jättejobbigt. Du har fortfarande en liten svarting där.
Alltså grejen är, folk är i alla fall inte klara än. Så jag tänkte att vi kan svara på lite graviditetsfrågor. Jag trodde du skulle säga, folk är inte klara med oss. Mamma, nej det är de inte. De bara, jo det är de. Det är exakt det de är. Så trötta på oss. Kan vi också börja prata om du liksom vill få upp dina bröst. Att det här är världens bästa grej. Kirurgtejp. Ja, det var helt sjukt. Du kunde liksom fästa upp brösten på det här sättet. Det var jättetrevligt. Tips Alltså förlåt till men oss. man märker bara en sån sak. Bara en sån sak. Men nej, vi har lite frågor. För vi la upp på Instagram att så här, ställa oss lite frågor. För Josse är ju också gravid. Som ni nu har förstått. Ja. När är ditt BF? 2 augusti. 2 augusti och mitt är 11 augusti. Och när vi berättade för varandra Det här är så var det kul. så jävla sjukt. Vi hade bestämt att vi skulle ha en liten dejt och ses. Och då berättade Josse först om sin så här, jag är gravid. Och det blev så här, wow. Och det var så gulligt för att så här, tänk att då, alltså hade Klara berättat för mig så hade jag ju direkt bara, va jag med! Alltså, men Klara var så gullig för att hon var ju bara så här, gud grattis! Och så här, alltså var så glad för min skull och bara, Josse Ja, gud vad glad jag blev för din skull. Och sen liksom är vi klara med det och ska gå in. Då säger hon, okej jag ska berätta en sak också. Jag är också gravid. Och jag dog. Jag bara, hur kan, va? Alltså va? Nej, det är så sjukt. Jag kan faktiskt slänga in de här klippen. Ja, så ser ni. de är Först så mysiga. från Josse då. När Josse berättade för mig. Och sen när jag berättade för Josse. Vänta. Du driver Josse! Men gud! Jag blir så glad Josse! Men det var det bästa jag kunde se. Men det driver. Okej, vänta. Vänta. Vi ska göra en... Eller okej då, nej. Du ska göra en TikTok-dans. Ja, exakt. Nej! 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 Och bara så kul för då när vi satt på den här dejten så sitter vi liksom och gör en pedikyrdejt för att vi var så här, ja men vi kör 2 flugor i en smäll. Båda skulle iväg och resa och ville ha fina fötter. Så sitter vi och babblar och bara, vad när är BF då? Alltså, och då hade vi, om det inte var samma så var det i alla fall en dag ifrån. Nej, det var så att- sjukt. För då hade vi, jag tror att du hade 7 och jag hade 8 augusti. Och sen flyttades du fram till 2 och jag flyttades tillbaka till den 11. Men jag går ju fortfarande och hoppas på att vi ska båda föda på Sankt Göran. Ja, på samma dag. Ja, Det här manifesterar ju vi. exakt, så vi går ju och hoppas nu på att det ska vara så här att Josse föder för sent. Exakt. För det gör man ju ofta. Man går ju ofta över när det är liksom första barnet. Och att jag vet ju, för att jag tog en sån ägglossningsspruta, så jag vet ju på pricken när jag hade ägglossning. Så att om man räknar man på det så är det ju inte så tidigt som det. Men de räknar ju från kubb så att så här, ja, och man vet ju inte, man kan väl fortfarande föda för tidigt, men ja. Nej, men så jag går ju fortfarande och hoppas på att jag föder för tidigt och du föder för sent. För då kanske vi föder samtidigt. Alltså det hade varit en jävla dröm. Alltså, det hade Förstår varit ni jävla våra dröm. män, alltså Jonas och John, att de liksom möts i korridoren och bara, har du någon snacks? Klara, Var du också för jävligt där inne? Ja, jag med. Nej, just är helt jävla rabiat, hon slängde ut mig så att jag Ja, men det är Klara har slängt ut mig för länge sedan. Alltså, herregud. så kul. Nej, det hade varit en jävla dröm. Nu åker vi på cooking class. Vi hann inte svara på Ja, det. För nu sa de alla, vi väntar på er. Bara, ja, vi trodde att vi väntade på er. Herregud, nu springer vi. Alltså som sagt, jag vill gifta mig här. Alltså, ser ni det här? Titta vad är det här för drömlig location. Alltså, vad är det här? Alltså kolla vinrankorna här. Utsikten. Nej men alltså det här är min dröm. Och kolla när man går här också. Alltså vad är det här för fucking drömlocation? Nej men alltså... Jag tror att jag är i himlen. Alltså nu måste ni hjälpa mig för att vi ska hitta drömlocations till bröllop. Vart hittar man sånt här? Typ i Spanien. Eller i Portugal. Men Portugal känns liksom inte hemma för oss. Men typ mer Spanien. Jag vet ju att det finns mycket sånt här i Frankrike. Men som också inte är pissdyrt. Men alltså kolla. Nej men alltså den här vloggen. Den måste handla om graviditet och bröllop känner jag. För nu börjar jag smida bröllopsplaner. Alltså det här är sån här drömlocation att jag inte vet vad. Wow alltså. Kolla överallt vart man än går så är det bara dröm.
Nu ska vi alltså laga gazpacho. The cooks are gonna cook. The cocks. Men gud, tyst också. Chefs. Yes, gonna cook. Gazpacho och fisk blev det i vårt gäng. Kul! Jag hade ingen aning om att det var bröd. Hej på dig. Jag hade ingen aning. Ja, men det var verkligen upp i ansiktet så här. Reporting live from... Jag hade ingen aning om att det var bröd i gazpacho. Jag trodde typ det var paprika och gurka och tomat. De sa till och med att det är liksom hela basen. Ja, så. Oj, så trevligt hörni. Att du vill inte sitta med greven? Nej, jag och greven, han är inte min smak. Jag gillar yngre killar. Det är mer min. Sådana som inte har hittat sig själva än. Så jag kan De som fortfarande går till psykolog, du vet om. Ja. Hallå, jag vill bara säga en grej. Jag frågade i alla fall vad det kostar att gifta sig här. Eller jag och Melina gjorde det. Då var det... Allt ingår i det här priset nu då. Nej, men det var liksom altaret-grejen. Dryck. När du kommer fram. Inte blommor var det. Men vänta nu. DJ, mat och då var det liksom 3 courses. Var det väl? Ja. Och tilltugg och fördrink. Tilltugg och fördrink. DJ, fest. Inte boendet. Men det var ändå det. Mat, ja. 200 000. Va? Så det är så billigt. Ja, exakt. För 90 personer var ju det här. Det var för 90 personer. Men det hade aldrig kostat så i Sverige. Nej. Så sjukt. Och sen var Nej, jag vet. rummen kostade Men jag menar, De vad man kostade jämför med 1700 svenska per natt. bröllop. 1700 per natt. Och det kunde man få, om man bokade alla 20 rum så fick man åtminstone 20% rabatt. Inklusive servicepersonal, alltså allting ingår. Alltså, allt ingick förutom blommor. Det var ju väldigt nice. Mycket billigare. Men vart är det man gifter sig undrar jag bara. För de sa att det var vid ingången där borta. Var det här liksom altaret. Vad känner du? Vad känner du? Jag känner att det är jävligt mycket billigare än vad vi betalar. Men vad mellanlandning, fattar du? Vad betalar Vilket ni? regn. Vad betalar ni? Vilket regn. Fy fan vad ovärt. Alltså, Och fy fan vad ovärt. Alltså så här, Vad betalar ni? ja, Visst dyrt eller? bättre på... Men var det liksom över 500 000? Ja. Nej. Men vi bjöd Driver ju du på med allt. mig? Vi bjöd ju på boendet, alltså för vissa 2 Ja, men nätter. typ, Vi förut finns det ju hade direkt boende till för alla, också på eller 100 gäster ungefär. Men det är ju så dyrt. Boendet Och det känns som på att det måste vara lördagen. så poppis. Och sen brunchen för alla. Jag fattar inte varför de... Generöst. Men det som är dyrt i Sverige är ju alkohol. Alltså, Ja det var det också. Hallå det var fri bar på det här, i det här priset det också. blir bara... Yes. Melina, visst var det fri bar också i det här? Open bar son. Open bar son. Ja, exakt, förstår de hur mycket fucking svenskar bar. dricker? Alltså, man bara... Men om man nu vill ha ett 3 dagars bröllop då just det. Jag vet inte vad... Alltså, boendet är så... Nej men 3 dagars bröllop då sa hon ju det att vi kan lägga till en brunch dagen efter för 50 euro per person. Det är så sjukt. För det är ju verkligen ett slott. Alltså, tänk Ja, men dig det ett fanns slott bara 21 bäddar. med alkohol, allting. 21 dubbelsängar fanns. Ja. Så i så fall får ju andra gäster bo någon annanstans. Men De var de, med närmsta familj här. exakt. Men då måste man ju abonnera bussar och sånt. Ja. Hur går bröllopsplanerandet? Ja men nu går det jävligt bra kan jag säga. nu har vi kommit vidare. Äntligen har vi kommit vidare faktiskt. Alltså det låter ju helt sinnessjukt för 200 000 är fortfarande Jag asmycket vet. pengar. Men det är det vi sa, det låter som att vi är helt världsfrånvända. Men det är ju, alltså om man jämför att få ett sånt här slott och fri bar för Mat. 90 personer, det tror jag du glömde säga också. Att det var 90 personer. Det hade ju aldrig kostat det i Sverige. Sen är det ju så sinnessjuka pengar Det är ju det för en jävla dag. Jag Det är vet. därför jag blir såhär, nej det är inte värt det. i jämförelse med Det är vad det. man får och vad det hade kostat i Sverige. Och annars utomlands. Ja. Nu äter vi maten och så ser vi Så hur bra taggade vi på. är Vi på som har laga lagat mat. maten. Ja exakt. Kolla, nu kan man alltså gå upp till en pool här också. Och här är en liten trädgård. Där växer... Ska du visa hela din bröllopslocation innan bröllopet? Men gud.
Men alltså kolla på det här. Ett apelsiner, en liten fontän där borta. Gästerna kan gå och plocka frukost. Nej, men på en alltså. sån sak. Bara en sån sak, Josse. Nej men gud, vad är det Är här? inte du andfådd av att gå i trappor? Alltså ibland känns det som att du är fejkgravid också. För att du blir inte kissnödig och du blir inte andfådd. Kom igen nu, var lite Jag är andfådd. jättegravid. Men alltså kolla på det här. Förlåt mig. Det här är ju faktiskt det sjukaste jag varit med om. Wow. Vill du komma på mitt bröllop med gifter med här? Jag vill jättegärna komma. Men det är lite jobbigt att det inte är direktflyg. Ja, men det löser väl du med ett private jet i oss. Klara. Nu när du inte kan spara in så mycket på den här Kan inte locationen. vi få... Ja, exakt. Det var ett sånt jäkla kap. Så vi kan väl åtminstone få helt sinnessjukt. Åh herregud. Nu ska vi se poolen då. Nej men wow. Tennisbana också. Ja, då kan vi spela tennis. Så trevligt. Alltså wow, kolla på det här. Okej hörni, nu är vi tillbaka från cooking class och jag har till och med typ glömt att säga det. Den här vloggen har varit så oklar. Men vi är ju faktiskt här med Adore. Och det här är helt fantastiska dagar. Alltså det har varit helt otroligt. Alltså, och jag skulle säga att de är så bra på att hitta locations. Alltså helt fucking amazing. Men jag tänkte i alla fall visa min kvällslook nu. Jag körde på en look som är från Maybe, ni vet Molly Mays märke. Som är lite så här finare skjorttyg. Och sen bara ett par slappa byxor till. Jag tyckte att det blev så skönt och fint. Och nu tänkte jag visa min sista look för Edblad. Och jag vill säga det att varje look har jag nästan sagt så här, det här är min favorit, det här är min favorit. Men det här är verkligen den perfekta liksom, kvällslooken. Den funkar självklart idag också. Men om man vill ha liksom, det här lilla extra så tycker jag att den här looken blev så fin. Alltså förlåt, men kolla de här örringarna. Jag tycker att de är så fina. Och vilken look som helst piggas upp av de här örringarna. Det här är liksom bara ett så här statement piece liksom. Säger man statement? Jo. Jag tycker att de blev så fina. Och jag är väldigt svag för looks och Edblad som passar ihop. Så till exempel med det här halsbandet tyckte jag blev så fint. Och självklart ett matchande armband till. Nej men alltså snälla, hur fint blev inte det här? Och jag gillar verkligen att filma mina samarbeten så här till exempel. Alltså inkluderat i en vlogg. Men säg gärna vad ni tycker. Vill ni hellre ha det samlat så att ni ser alla smycken på en gång? Eller tycker ni det var nice att jag gjorde så här? För då blir det ändå väldigt så här genuint hur jag använder dem. Hur jag dressar mina smycken typ. Men ni kommer med feedback och jag rättar mig i ledet helt enkelt. Men som sagt, är ni sugna på något hos Edblad nu så glöm nu inte att Klara 20 ger alltså er 20% rabatt på hela sortimentet. Och koden gäller även i deras egna fysiska butiker. Så är ni verkligen sugna på någonting så passa på nu. För koden gäller bara till den 31 maj. Och all information hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Länk hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Nu ska vi äta lite mexikansk middag och sen blir det outdoor cinema. Så jävla drömmigt alltså. Alltså kolla vart jag sitter. Alltså det är liksom en fontän och liksom rosor. Nej men det här har varit så drömmiga dagar. Det har varit så kul att få vara på en tjejresa igen. Just och jag har så jävla roligt ihop. Och det har varit så många andra fantastiska tjejer här. Så vi har haft verkligen drömmiga dagar. Men i natt åker jag och Josse hem tidiga flyget. Taxin kommer hämta oss 3:00 i natt. Och då åker vi hemåt. Och sen åker jag hem till mina barn. Och sen stannar jag där i ett år framåt. För nu ska jag föda och amma. Så det här var verkligen sista så här getawayen som jag kunde åka på. Och jag är så jävla tacksam för John. Alltså han har varit en jävla klippa. Som verkligen liksom har gjort det här möjligt att jag kan åka. Så det har varit jävligt kul. Men på tal om, bröllopslocation. Alltså jag är så sugen. Så nu har jag fått mailen till den här locationen. Och de har gett mig mer och mer priser. För vi vill gärna ha 3 dagars bröllop liksom. Så vi vill gärna ha till exempel att man kommer på fredagen. Då har man kanske lite fördrink och lite snacks typ. Och sen dagen efter är bröllopet. Och sen på söndagen är typ så här poolparty och brunch typ. Men det är det jag vill kolla då så här, vad kan jag få för pris på hela? Och man låter så jävla skev när man bara så här, så billigt, 200 000. Alltså det är otroligt mycket pengar. Alltså otroligt mycket pengar. Men när jag har hört alla andra som har gift sig, alltså jag vet ju vad folk har betalat för sina bröllop.
Och det är liksom sjuka jävla summor. Så jag och John har ju nästan börjat lägga ner bröllopsplanerna. För vi kommer inte ha råd med det liksom. Och inte bara råd, utan det handlar också om så här, vi tycker typ inte det är värt. Alltså då vill jag hellre lägga pengarna på att se världen med barnen eller liksom så. Men om vi hade kunnat få till exempel 3 dagars bröllop för den summan här, så hade det känts liksom gångbart typ. Ja, vi får kolla. Men det var en otrolig location i alla fall. Jag kan bara tycka att nackdelen är att det inte går direktflyg. Så det tycker jag är lite jobbigt. För vi är just nu 1 timme utanför Porto i Portugal. Det är lite jobbigt tycker jag. Att vi inte har direktflyg. För man vill göra det enkelt för gäster och sånt. Men ni som har gift er, kan ni ge mig tips? Alltså är det helt fel att ta en sån här location? Eller är jag helt jävla dum i huvudet som hänger nu med alla influencer? Alla bara, det är så billigt. Och man bara, nej det kanske är helt jävla fucked up dyrt. Jag vet ju att min syster gifte sig i Spanien i typ sån här Mamma Mia-gård typ. Och då ingick också allting och de betalade 150, men det var för 5 dagars bröllop. Så det är också så här, det går ju verkligen att hitta bra liksom, priser, bra locations om man bara scoutar lite. Men ja, nu ska jag först föda. Det är där mitt fokus ligger. Vet ni vad, nu slutar faktiskt den här vloggen. Tack för att ni har kollat. Hoppas ni har tyckt att det är kul att hänga med. Och sorry om ni har varit lite oklara och att jag tappar rösten och allting. Men som sagt, är ni sugna på något hos Edblad så vet ni vad ni ska göra. In i länken, in på deras hemsida eller spring till deras egna fysiska butiker. De har som sagt fått in så jävla mycket fina smycken. Och så uppger ni Klara 20. Tack och hej. Hej då.